Podcasten presenteras av Mindler, Sveriges största psykologmottagning online. I en ny dokumentär har tidigare barnstjärnor och andra anställda vittnat om barnunderhållningsimperiet Nickelodeons mörka baksida och vad som hände bakom kulisserna. It was a toxic, unsafe environment. I can't sit on it anymore. I can't watch it continue. Jag vill att folk ska Under slutet på 90-talet och början av 00-talet satt många barn som klistrade framför Nickelodeon och program som Drake and Josh, All that och The Amanda Show. och många såg upp till barnstjärnor som Jamie Lynn Spears, Ariana Grande och Amanda Bynes. Men den nya dokumentärserien Quiet On Set – The Dark Side of Kids TV har satt programmen i ett helt annat ljus. Dokumentären hade premiär på Discovery Plus i mitten av mars och i den målas bilden upp av en toxisk arbetskultur på Nickelodeon där det ska ha förekommit sexism, rasism och olämpligt beteende på flera av programmens inspelningar. I de fyra avsnitten bryts också tystnaden om sexuella övergrepp. Bell, Och Efter dokumentären har hård kritik riktats mot bland annat Nickelodeons Golden Boy tv-producenten Dan Schneider, som fått flera anklagelser riktade mot sig. Hur ställer han sig till anklagelserna? Varför kommer de här vittnesmålen till ytan nu, efter så många år? Och hur har de tidigare barnstjärnorna påverkats av tiden på Nickelodeon? Det pratar vi om i det här avsnittet av Aftonbladet Daily. Jag heter Julia Fredriksson. Och jag har med mig Sandra Weibro, journalist på Aftonbladet Nöje. Sandra, den här dokumentären har ju fått stor uppmärksamhet. Vad kände du när du såg den? Jag kände väl att man på många sätt har väntat lite grann på att den ska komma, för att det är inte första gången det här liksom riktas anklagelse mot Nickelodeon och ja, det har ju varit många barnstjärnor tidigare som har liksom talat ut om sina dåliga erfarenheter. Sen är det ju liksom starkt att få liksom alla vittnesmål samlade i fyra avsnitt och att liksom flera faktiskt pratar om det här för första gången. Mm, vi ska gå in djupare på vad som framkommer då i dokumentären, men för de som inte tittat på Nickelodeon, alltså vad var det för typ av program som gick där och som nu tas upp då i dokumentären? Ja, alltså Nickelodeon är ju liksom en kanal som är främst för liksom barn och familjer och unga, ungdomar, eh, och var väl lite grann som en konkurrent till Disney Channel. Eh, och hade liksom olika program som hette typ All That, The Amanda Show, Uh, Zoe 101, uh, som kanske väcker en del minnen hos folk och uh, gav ju också upphov till en ganska, ganska många barnstjärnor uh, som Jamie Lynn Spears, uh, Britney syrra, uh, Ariana Grande uh, och uh, Amanda Bynes. Om vi går tillbaka till dokumentären då, där flera tidigare barnstjärnor vittnar om missförhållanden på kanalen. Och en som är väldigt öppen är Drake Bell. Vad berättar han? Ja, alltså Drake Bell var en av de här barnstjärnorna som kom fram i början av 2000-talet. Eh, och han spelade då i en show som hette Drake and Josh. Eh, under den här tiden då, så avslöjar han nu för första gången han blev groomad och sexuellt utnyttjad av en manuscoach i, i programmet som heter Bram Peck. Och den här manuscoachen var också liksom, han hade som en liten roll också i, i program där han spelar liksom en pickleboy som serverade små gurkor till kända gäster. Så att han var väldigt liksom involverad i Nickelodeon. Eh, och då, under eh, föräldrarnas eh, skilsmässa så bodde då Drake Bell hemma hos den här manuscoachen ganska mycket. Så redan där var det ju ganska gränslöst. Eh, och han eh, anmälde till slut den här manuscoachen. Eh, och manuscoachen blev dömd till 16 månaders fängelse för det här. Eh, men då var Drake Bell så ung så att hans namn var liksom hemlighållet under alla dessa år. Eh, så det är först nu han berättar att det var han som blev utsatt. Och eh, under den här perioden så jobbade ju liksom Drake Bell och var liksom en känd barnstjärna. Så det blir liksom en eh, ganska stark kontrast till att han samtidigt var tvungen att gå till liksom, rättegångar och hålla på att berätta om de här fruktansvärda övergreppen. Eh, och eh, han har ju liksom haft psykiska problem sen dess och missbruk och har ju även själv blivit anklagad för grooming av en ung tjej, tror jag det var. och har blivit dömd för det också. Så att han, han liksom får ju kommentera det också i serien, att ja, det är något han jobbar med och liksom att han har... Ja, han har ju varit urspårad liksom på grund av allt det här. – Ja, det är ju allvarliga saker som framkommer i den här dokumentären. Vad vittnar andra om? Ja, det är ganska många olika grejer, men det är inget som är riktigt lika liksom, tydligt som det här. Men det har ju jobbat flera liksom, personer som har haft liksom, eh, anklagelser om sexuella övergrepp i, i bakgrunden liksom, och som har blivit döm dömda för det. Och Din det mamma till exempel, som berättar hur hennes 11-åriga dotter då, som var en barnskådis eh, blev sexuellt trakasserad av en produktionsassistent där på Nickelodeon. Eh, och sen har det också varit andra, liksom. Men, eh, det är en skådespelare som heter Brian Hearn- som har berättat om rasism liksom, under inspelningar och att han har blivit kallad kolbit och sånt. Vi ska prata mer om dokumentären och vad den har väckt för reaktioner, men först en kort paus. Sandra, en central person i den här dokumentären är Dan Schneider. Alltså, vem är han och hur speglas han här? Eh, – ja, Dan Schneider var ju en eh, tv-producent och manusförfattare på Nickelodeon, som själv började som eh, barnskådis där och sen liksom klättrade upp och blev liksom, eh, fick väldigt mycket makt på grund av att han eh, gjorde jättemånga succéer och Nickelodeon blev en stor kanal under 90-talet i talet och början av 2000-talet. Eh, och eh, han, det är en ganska komplex bild av honom, för att han har ju liksom inte blivit anklagad för några sexuella övergrepp eller liksom kanske brottsliga saker på det sättet. Utan då har det mer varit eh, amen, att han har varit en ganska dominant chef. Eh, det har varit liksom att han har, han har betett sig illa mot kvinnliga manusförfattare. Flera av dem pratar ju här och berättar liksom att de fick halva lönen jämfört med andra. Eh, sen har det ju varit eh, att kvinnliga anställda får liksom massera honom. Att han har liksom lagt in väldigt mycket sexualiserande scener i programmen. Eh, och eh, har, har liksom... Eh, att barnskådelserna har liksom... Eh, var tvungen att göra saker som de kanske inte varit bekväma med. Och att de inte kan protestera för då får de sparken för att han har liksom varit så, haft så himla mycket makt. Och han var liksom väldigt förtjust i liksom att lägga in så här vuxna anspelningar. Typ att det var ofta att det skulle liksom sprutas vätska i de unga, unga flickornas ansikten. Eh, och det finns någon scen där Ariana Grande liksom försöker pressa ljus ur en potatis. Eh, som, liksom, eh, som vuxen så ser man ju liksom vad det anspelar på. Eh, och eh, han skrev in sig själv i en sketch där han eh, badade bubbelpool tillsammans med en tonårig, Amanda Bines. Vad säger Dan Schneider själv om anklagelserna? Ja, han har ju svarat nu i en Youtube-video Eh, om att han, liksom, han tyckte att skämten var liksom roliga då. Eh, men att han har blivit jättelässen nu när han har sett barnskådespelarnas berättelser. Eh, och att han, eh, han ångrar sig, eh, han känner sig hemsk och ledsen. Och att han är skyldig många en ursäkt. Eh, men han säger också att allt var liksom granskat och accepterat av Nickelodeons chefer, så han försöker ju liksom Ja men ändå lämpar jag väl lite ansvar på dem också. Och han fick ju liksom sparken där för några år sedan. Har Nickelodeon svarat på det som framkommer? Ja, de har väl sagt att de har liksom eh, granskat sig själva och att de liksom har bättre regler nu och eh, ja. Det har ju varit mycket fokus kring den här dokumentären. Vad har den väckt för reaktioner? – Ja, alltså det har blivit väldigt mycket skriverier överallt. Och sen särskilt runt under den här rättegången så var det ju mot Drake Bells förövare. Så var det ju många som kända namn som skrev liksom 'letters of support' till honom. Som skulle visa vilken fin kille han var, trots att han hade Ja, men, våldtagit den här unga pojken. Eh, och de har ju liksom fått eh, kanske svara för sig. Eh, den som kanske är mest kände ju James Marston från de här x men filmerna eh, Men han har, jag har sett, inte sagt något än om det, varför han gjorde det. Och Vittnesmål om bland annat då rasism och sexism har ju förekommit, som vi var inne på. Men varför har det gått så många år innan det här har avslöjats? Ja, alltså, egentligen är det ju inte så många liksom, avslöjanden utan det är ju mer att man har sammanställt det här. Det är ju, alltså, Drake Bell-grejen är ju det som är riktigt alltså, nytt. Eh, och liksom, manuscoachen dömdes ju redan 2004. Eh, Dan Schneider blev av med jobbet efter metoo 2018. Men det ju, ibland känns det som att tiden måste liksom komma ikapp. Eh, att man liksom numera kanske inte accepterar sådana här geniers dåliga beteende på samma sätt. Eh, att man liksom kanske äntligen också ser att man måste skydda de här bandskådespelarna mycket mer. Liksom. Det har ju ändå varit ganska många som har ja, spårat ur och fått psykiska problem. och missbruksproblem och sådär efter att de har liksom, lämnat barnskådespeleriet. Hur har skådespelarna påverkats av tiden på Nickelodeon, tror du? Eh, det, det har väl varit lite olika. Det finns ju ändå vissa som har klarat sig. Ja, men typ Ariana Grande är en av liksom, världens största artister nu och eh, jag tror hon toppar väl listorna, so to as med Max Martin-låtar. Men sen har vi liksom många andra som det har gått verkligen åt helsike för. Liksom. Typ, Amanda Bynes har ju varit en sån följetång under många år. Och hennes liksom psykiska mående. Och hennes historia påminner ju lite om Britney Spears. Eftersom hon har ju under, jag tror det är nio år, levt under förmyndarskap. Och blev ju av med det först förra året. Men verkar ju fortfarande leva med psykisk ohälsa och har ju liksom varit inne och ut ur behandlingshem och haft mycket liksom psykiska problem efter det här. Sen har ju hon aldrig kanske riktigt pratat jättetydligt om tiden på Nickelodeon och om det, liksom, vad det har haft för effekter på ja, hur hennes liv har blivit sen, liksom, hennes psykoser och så. Um, och sen uh, är det ju liksom många barnskådespelare som uh, berättar liksom i dokumentären om generellt hur tuff tiden efter har varit. Uh, och att de liksom önskat ett bättre system för att uh, få stöd och hjälp uh, efteråt. Liksom för att, ja, men många har ju liksom försörjt sina familjer och, liksom, och vad händer med, med liksom familjerna när det försvinner? Sandra, hur mycket har film och tv-branschen förändrats sen de här programmen var aktuella? Ja, alltså de har ju ändå infört hårdare regler eh, och att barnskådespelarna måste ha någon slags skyddsperson på plats under inspelningar eh, som ser till att de inte måste jobba ja, si och så många timmar. Eh, sen har ju vissa av dem eh, vittnat om att eh, de kanske kan få sparken av filmbolaget om de larmar. För att det är fortfarande liksom filmbolagen som anställer dem. Och liksom, så att de har ju fortfarande... Det är tveksamt om de liksom vågar säga till alltid, om de ser något. Sist här, Sandra Vejbro, journalist på Aftonbladet Nöje. Jag heter Julia Fredriksson och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Vi hörs snart igen. Hej då! Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K Samuelsson.